Once upon a time, there was a little boy that was born in the famous little town of Uddevalla. He was the cutest little boy you have ever seen. When he grew up, he found that athletics was the thing for him. He tried many different kinds of sports and did it well. But one day, he understood that he had to choose. It wasn't easy. He became a cross-country skier. Thank you for that. With 16 individual gold medals in the Swedish championships, in total 5 medals from world championships and Olympic Games, 9 individual World Cup victories and World Cup overall winner, he has become one of the greatest. The man, the myth, the legend, Mathias Fredriksson. This is for and about you. Mathias Fredriksson. Det här kan räcka långt idag. Det kommer det blir Mathias! Mathias Fredriksson som vinner. Skrudad i den röda ledarvästen åkte Mathias bokstavligen ifrån sina konkurrenter. Då är Mathias inne på stadion. Så har han bara ett par hundra meter kvar till segern i årets sista världscup. Sträcker armarna i skyn på sådana. Och återigen fick vi en svensk världscupsegrare. Mathias Fredriksson. Vinnaren av den dubbla X-starten och världskupfinalen i Falun skakar 1, 2, 3 och går i mål där. Ramsa har 2 i fjol efter Persman. Det är Fredriksson, det är Södergren, det är Samuelfelt och det är Bauer. Det är de 4 som är. Ja, det är de 4. Men sen är det en liten lucka ner till Pille Kostren och här kommer de. Mattias Fredriksson, Anders Södergren. Och han får ju ett jätteläge här, Mattias Fredriksson. Eller Södergren. Här det blir då Mattias, jajamensan. Mattias Fredriksson vinner. Före René Sommerfelt och Södergren är trea. Södergren är trea. Fyra är Fillekott eller Luka Bauer. När Mattias Fredriksson tar återigen en seger. Och han tar också över ledningen i den totala världen. Det kommer att bli en svensk olympisk medalj i stafett. För första gången på 18 år, mina damer och herrar. Och han bjuder faktiskt upp till kamp. Han gör det. Mattias Fredriksson. Han gör det. Och det är brons till Sverige i skidstafetten. Oj, så underbart. Norrtugge, ja, han är en bit efter. Mattias är starkast. Ja, vilken känsla för Mattias Fredriksson. Ja, det var jätteroligt för honom att få vinna här idag, för det kommer att bli svensk seger. Mattias, din långa karriär har gett dig vänner över hela planeten. Några av dem, jag får inte säga många av dem, har valt att skicka en liten hälsning till dig ikväll. Videoledes. Så luta dig tillbaka en stund och lyssna på alla som vill ge dig en hälsning nu när det är din final. Kära Mattias, jag önskar dig allt gott i livet. Du var en glimrande skilöpare och väl det med stor kamp. Och vi hade en gång en historia egentligen. Det var i OL 2006. Och då gick det lite längre egentligen än du hade trodde väl, att du önskade att gå. Så det var någon som efter på Sverige kom nummer 3 och fick medalj naturligtvis. Och så franskman på fjärde plats, den var inte så förnöjd egentligen, att man inte diskvalificerade Sverige. Men jag tror en som går längre och blir fortsatt nummer 3, de skulle få medaljer. Så jag önskar bara allt gott i livet och ta vare på dig. Tack. Okej, Alexander Lenko, what do you say about Mattias Fredriksson? Mattias, bye-bye, thank you very much. Good, you strong man, very good result. And good luck for live and maybe and live together and ski. Okay, thank you very much. Спасибо большое, Matthias. I love you. Aldrig för sent att göra comeback egentligen. Och helt klart så erbjuder vi ett 4-årskontrakt på Matsus på röda skidor. Jag vet att du alltid har drömt om att åka röda skidor. Det ska vi ta hand om nu, så
kommande fyra åren ska vi supporta det med röda skidor. Någonstans där. Ja, och jag också. Och ett fyrfaldigt leve kan vi göra. Ja. Han lever, hipp hipp. Hurra, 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 hurra. George! Jaha, Mathias, så du ska kasta in handduken på riktigt nu och det känns väl som att det är allvar den här gången. Det har varit några historier förut där du skulle lägga av, men nu tror jag att det är på riktigt. Det har varit en lång karriär som jag har haft möjligheten att få ta del av, ibland på nära håll och ibland på lite distans. Och det är många saker som kommer upp i huvudet, som till exempel junior-VM uppe i Vukati när du tog tre guldmedaljer med fantastiska skidor skulle jag vilja säga, så det var en bra hjälp. Men senare i karriären så blev det lite si och så med skidor. Ibland var det bra, ibland var det dåligt, och jag upptäckte väl att du var ganska poetisk lagd, för det var ingen som kunde beskriva dåliga skidor så intensivt som du kunde. Eventuellt Mogren var kanske i samma klass när det gäller just det. Många minnen som sagt genom din karriär. Jag tyckte alltid att du var en fantastisk kämpe, och du fick ett silver i VM, det var stort, vi hade ett riktigt bra gäng den gången. Men det var också gånger som jag tror du hade mycket inne som du inte fick ut, till exempel i 2002 i Salt Lake City när du insjuknade. Då tror jag du hade medaljer på gång i alla fall. Där blir det stoppet. Grattis Mathias till en fantastisk skidkarriär. Och jag är så jätteledsen att inte jag kan vara där ikväll med er och parta. Men Veronica är där och hon kommer ge dig en jättestor fet puss på munnen från mig. Så syns vi i Monaco och så firar vi dig där istället. Jag är ingen skidåkare på danska där, Mathias är försvunnen. Det är 12 km i timmen. 8 grader slutning. Mathias intervallfart som han hade många år. Du är tvärslut. Men jag ska be dig lycka till nu när du kommer ut av de här väggarna, och lycka till i det riktiga livet. Den gången som jag kanske såg dig allra mest glad som skidåkare, det var i SM i Piteå på en 5 mil väldigt kallt före. Den glädjen du hade då efteråt, den var ganska så fantastisk. Jag har också sett dig riktigt irriterad ibland, och VM-stafetten i Trondheim 97 med ruggskidor var väl inte det rätta valet just då, så då var det ingen glad Fredriksson som vi såg på eftermiddagen den dagen i alla fall. Vi får börja. Hej Mathias, vi har ju följt din karriär väldigt noga i Borås. Som junior åkte du för Torosk IF och lyckades bli tredubbel juniorvärldsmästare. Sen har du fört Fristads från juniortiden upp till världstoppen och gjort fantastisk reklam för företaget. Vi är mycket stolta över dig. Vi önskar dig och familjen varmt lycka till i framtiden. Kanske våra vägar möts igen. Hej då! Hej Mathias, Stigge här. Det känns nästan obegripligt att över 20 år sedan jag stötte på en fullständigt talanglös 17-åring från Dals Rostock. Nej, jag bara skojar. Man behöver inte vara spårgubbe den gången för att inse att du skulle få en helt fantastisk karriär. Och det har varit stor underhållning genom åren att följa dig. Jag önskar dig all lycka i det här nya livet efter karriären. Hej då! Hej Mathias, synd att jag missade din sista tävling idag. Vi tackar för de framgångsrika år vi har haft ihop när klubben som du har tävlat för, Axa Sports Club, har gått från 100 medlemmar på Vasaloppet till 1600 nu i vinter. Mycket tack vare dig som stark frontfigur. Tack för åren som har varit och lycka till med livet efter skidåkningen. Yeah, Chandra, what do you have to say about Mathias Fredriksson? Oh my god, you're retiring! What? Why? Don't do it. That's all I can say. Just back up the train. Keep it going, right? But I wrote you a little song. If you are retiring, and I don't think you should. Mathias Fredriksson! Mathias Fredriksson! Mathias Fredriksson! Mathias Fredriksson! You're retiring because you're old!
that's really nice. Den tävlingen som jag blev kanske mest imponerad över din kapacitet, det var I Davos när du vann 15 kilometer fritt på hög höjd som inte var din melodi egentligen. Så det var en kul tävling och roligt att du kunde få lyckas på hög höjd också. Mathias Fredriksson, sista löp idag. Vi får se. Jag tror vi möttes igen. Hej Mathias. Du, här kommer en liten hälsning till dig på din ska vi kalla det, avslutningsfest på skidkarriären. Och nu ska du få en liten speciell hälsning från några sömmerskor. Vinka till Mathias. Så Mathias, I den här miljön så tackar jag dig för det samarbete vi har haft genom alla 20 år eller mer. Du har gjort ett jättejobb och vi är väldigt tacksamma mot dig Mathias. Och du är naturligtvis medlem på den eviga livsportproven så länge du lever och skiver. Hej då! World Championship gold medal here! Canada on the far side, Norway on the near side! Medal for men at World Senior Championship. We're stoked and I mean the shape was good, skis were amazing. Hej Mathias, Micke Bok här. Tack för att vi fick låna, eller fick faktiskt, dina gamla skidor. Du ska veta att du har stor del I guldet du också. Supertack, grymt kul. Emma Elena bad mig att jag skulle berätta något kul minne som jag haft ihop med dig. En av de roligaste är ju ändå nu I år när du åkte ditt näst sista SM. Och du var med och fightade som topplaceringarna. Och jag njöt I fulla drag och se din passion för sporten. Otroligt härligt. Så Mathias, vi syns väl nästa år på ditt tredje sista SM. Du ska veta att jag ställer upp på alla dina skidor då också. Och bekymra dig inte för din utrustning eftersom du inte har någon kvar. Du får låna dina gamla spjut. Tack för mig. Ja Mathias, sista rennet. Det har varit gøy att konkurrera med dig många gånger. Det har varit många harde fighter. Det var gøy att konkurrera med dig idag också. Så nå får du nytt liv og ikke bli like feit som broren din. Now it's time for you to stop your career as a skier, and I want to say thank you for this great moments we had when we skied together in the World Cup. We had some big fights, and I remember like in Turin when we were skiing in the relay on the last part, and we fought for the silver and the bronze medal, and we worked together that we two, who was in fourth position, came not to us, that we had both the medal. So in the end, okay, I was a little bit faster than you, but I want to say, yeah, you had a great career and you were a very, very perfect sportsman. You were very fair, and I think that is the most important thing, and I wish you all the best for your future, and maybe we see us again somewhere beside the tracks. I want to go the next 2 years, so maybe after the career we can we meet us somewhere, and then we can drink a beer. Okay, see you. Hey Mathias, det är HCN. Första gången jag träffade var nog uppe I Bruksvallarna. Vi var ute och tränade tillsammans och sprang på fjället uppe mot Mittokläppen och mylöpning och fram och tillbaka. Och du och Danne Mars och Göransson-grabbarna tror jag, ute och känner lite grann på varandra. Jag har en väldigt stark känsla och är väldigt tacksam att jag har fått jobba med dig under de här åren. Du har en extrem viljestyrka och du är en spännande person på många olika sätt. Du har lärt mig en hel del och förhoppningsvis också kunna bidra med några kloka synpunkter från en krullhårig gubbe med skägg, så att du har lärt dig lite av mig också. Grattis!
Russian guys, what do you say about Mathias Fredriksson quitting skiing? Mathias, ну желаем тебе хорошей жизни, не забывать спорт, чтобы в жизни все удалось. Ходить иногда все-таки на лыжах кататься, не забывать про них, чтобы все у тебя в жизни было здорово. Mathias, you're really strong athlete. When I just started with sport, you've been, I just saw you in TV. Now you're finished, your life is really faster. But you was really strong, and we know this, and I wish you good luck in life and be happy. Try going to ski more. Perfect, guys. Hey, Mathias, happy retirement from skiing. You were the man. I remember I had a poster of you in my room when I was like 15 years old of you skiing. I remember I looked up to you a lot when I was a young skier. And you were always the coolest because you skied fast, and you—I think you had a really hot girlfriend at the time. Ooh, maybe you still do. Congratulations! We're psyched for you. Now you can drink beer and go fishing and hunting all the time instead of ski training. So, yeah. Good luck in the future. And you were the best, man. Yeah, thanks for all the good memories. That's nice. Jag var en otrolig ambassadör för skidåkning i Sverige och var världens bästa. Ha en riktigt trevlig kväll, så ses vi framöver. Nu vet inte jag vad du tänker att göra efter karriären, men känner du att det är svårt att hitta på någonting så kan jag absolut rekommendera att bli landslagsvallare. Så nu är det dags att sluta slita så mycket på kroppen och börja använda huvudet istället. Så tack för alla varor, Mathias. Hej då. Tonight eternity's an open door. No, never stop doing that. Pappa, från och med idag kan vi gå på djungelhuset och badhuset och go-kart alla dagar. You hurry forever to go.